Matematik grundläggande, sidan 65. Fråga nummer 19. Martin är 3 år äldre än sin syster Kajsa. Teckna ett uttryck. Ordet uttryck väldigt viktigt här. För Martins ålder. Och teckna betyder bara skriv. Räkna inte. När Kajsa är x år. Jag vet inte exakt hur gammal Kajsa är. Men jag vet att hon är x år. Så jag vet att Kajsa är x år. Och Martin är 3 år äldre. Betyder lika med x. Martin lika med, eftersom Martin är äldre med 3 år, då blir det x plus 3. Slut. Jag ska inte göra mer. Jag ska bara skriva att Martin är 3 år äldre. Alltid äldre betyder mer. 3 år mer än Kajsa. Eftersom han är 3 år äldre. Teckna uttryck betyder bara skriv. Uppgift 20. Beräkna värdet av uttrycket 2a plus b. Om a är 5 och b är 4 betyder att ta bort a och skriv 5 istället. Ta bort b och skriv 4 istället. Och sedan räkna hur mycket det blir. Så alltid när det finns ett uttryck, jag måste börja skriva igen det här. 2a plus b. Så jag skriver här 2a plus b. Precis som det står. Sedan vet jag att a är 5. Jag vet, de har skrivit a är 5. B är 4. Då går jag hit och jag skriver 2 igen. Men istället för a skriver jag 5. Men jag kan inte skriva 5 så här. Det blir 25. Jag måste veta att mellan 2 och a finns gånger. Finns multiplikation. Men man har inte skrivit, men jag måste själv veta. Så jag skriver också här gånger och sen skriver jag 5. Här är plus, jag skriver plus igen. Men jag skriver inte b eftersom jag vet att b är 4. Så jag skriver 4. Nu börjar jag räkna. 2 gånger 5, 10. Plus 4, lika med 14. Nu har jag räknat värdet av uttrycket. På samma sätt, precis på samma sätt, behöver man räkna för b. Men den här gången a är 10, b är 11. Men jag måste använda samma uttryck. Samma uttryck, 2a plus b. Igen, 2a plus b. Nu räknar jag. 2 gånger 10 är 20. 20 plus 11. Det är 31. 31. 21. En björnhona väger y. Jag vet inte hur mycket. Jag vet bara det är y. Teckna ett uttryck för hur mycket en björnhane
väger? Sådana här frågor är svåra om man glömmer att titta på bilden och om man glömmer att hämta informationen. Här står det: björnhanen är större än honan. En fullvuxen hane väger cirka 100 kilogram mer. 100 kilogram mer. Då behöver jag teckna ett uttryck för björnhanen. Jag vet att björnhane, så skriver jag så. Björnhane lika med. Jag vet att han väger mer än honan med 100. Så jag skriver y plus 100. Bara så. Jag har tecknat slut. Jag behöver inte göra mer. Eftersom teckna bara betyder skriv, inte räkna. 22. I Sverige finns X björnhonor. Teckna ett uttryck igen. Teckna för hur många björnungar som föds varje år. Och här finns information för antal ungar varje år. Det är 2 ungar. Så jag tecknar björnungar. Jag skriver björnungar lika med 2 gånger X. Men jag behöver inte skriva gånger. Jag bara skriver 2x. Så, nu har jag tecknat ett uttryck. Fråga nummer 23. Väldigt viktig fråga det här 23. Arturo sparar 50 kronor i månaden. Betyder varje månad. Vilket av uttrycken visar hur många kronor Arturo har sparat efter Z månader? Jag vet inte hur många månader. Jag vet bara att det är en bokstav. Om det hade varit 2 månader, då skulle jag skriva 50 gånger 2. Men det är inte 2, det är Z. Då skriver jag istället 50 gånger Z. Och det här är rätt. Fel. 50 gånger Z är rätt. 24. Teckna uttryck för vad det kostar att köpa X-pennor. Jag vet inte hur många pennor, men jag vet det är X-pennor. Om det hade varit 3 pennor, då tar jag 3 gånger 15. Men det är inte 3 pennor. Det är X-pennor. Så jag kan säga X gånger 15, men det är bäst att skriva siffran först, 15x. Här är svaret. För B, Y, suddgummi. Jag vet att suddgummi kostar 10 kronor. Jag köper Y. Om jag köper 2, då blir det 10 gånger 2. Men jag köper inte 2, jag köper Y. Då blir det 10 gånger Y. Men jag behöver inte skriva 10 gånger Y. Jag skriver 10 Y för B. Slut. C, X-pennor och Y och betyder plus. Betyder att jag skriver 15x plus 10y. Jag har tecknat. Behöver inte räkna, bara teckna. 25. Väldigt svår fråga. X är ett uddatal. Uddatal betyder till exempel 1 är uddatal, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15. De är udda.
Och x är ett uddatal. Teckna ett uttryck för nästa uddatal. När du har till exempel 5, nästa uddatal är 7. Hur mycket skiljer mellan 5 och 7? Det skiljer 2. Så då skriver jag x plus 2. Slut. Men det är svårt att komma på det. 26. Beräkna värdet av uttrycket. Det här uttrycket är väldigt viktigt. Hela tiden när jag har ett uttryck måste jag skriva om, och sedan när jag vet hur mycket m ska jag ta bort m, skriva istället 5. Och så ta bort en, skriva istället 4. Och sen räkna. Nu är det räkna också. Så jag måste ersätta m med 5, n med 4 och räkna. Men först måste jag alltid skriva om det här. 4m minus 3n. Nu ersätter jag m med 5. Men då måste jag skriva gånger här. Här behövs det inte om man inte skriver. Men när det blir siffror, då måste jag skriva. Så m tar jag bort, skriver jag 5. Och n tar jag bort och skriver jag 4. Nu, 4 gånger 5, 20. Minus 3 gånger 4, 12. 20 minus 12, 8. Värdet är 8. Nu kommer vi till B. M är 5, men n är 9. Men uttrycket är samma. Så jag skriver igen 4m minus 3n. 4m minus 3n ersätter jag m med 5 och n med 9. 4 gånger 5, 20. Minus, här är minus. 3 gånger 9, 27. 20 minus 27 lika med minus 7. Värdet av uttrycket, samma uttryck, men m och n ändras, ibland båda, ibland en av dem. I det här fallet bara en ändrades till 9. Tidigare var 4. Och när man ändrar bokstäverna betyder man ändrar siffrorna, blir olika, värdet blir olika. 27. Teckna ett uttryck. Teckna igen. Ett uttryck för det tal som är en större än b. Väldigt, väldigt enkelt. Man skriver bara b plus n. Om det hade varit 2 större än b, då skriver jag b plus 2, eftersom större betyder mer, betyder plus. Ibland det här är b, ibland det är x, ibland det är y. Det är olika bokstäver, olika tal. Men samma tankesätt. Så b plus 1 är svaret. Men här, en tredjedel av b. En tredjedel av b betyder gånger b. En tredjedel av b, man behöver inte skriva gånger, man bara skriver b. Här är svaret. Ha det så bra.